Vi ska tala lite om ett av TV4:s allra mest populära program genom tiderna som i år fyller 15 säsonger. Ja, det är Bonde söker fru, va? Mm. Är det inte det? Ja. Och det här jubileumsprogrammet är att Linda samlar några av de stora profilerna genom åren. Och ska vi påminna oss om hur det gick till när Linda klev rakt in i nakenheten hos en av deltagarna. Det handlar om säsong 2. Första gången vi sågs, kommer du ihåg hur det var? I duschen tror jag, va? Oops. Hej! Du kanske ska skylla dig lite. Jag skyndar mig. Ja, det glömmer jag aldrig. Det första jag såg av dig var din rumpa. Ja, det förstår jag att du inte glömmer. Nej. Ja, var du tacksam för att han hade duschat varmt så att det var lite imma på skärmen där, Linda? Ja, det där är ju ett tag sedan, men herregud. Jag har fått vara med om mycket genom åren, det må jag säga. Ja, sammanfatta de här 15 säsongerna, hur låter det då? Det är så oerhört svårt. Alltså, Bonde söker fru har ju blivit en del av livet självt på något vis. Det är ju allt från tårarna och dramatiken och bråken till framför allt den stora kärleken. Och sen alla genanta och pinsamma stunder däremellan. Det är ju ett väldigt levande program och fantastiska bröder som vi har haft med genom åren. Det handlar ju ändå om att para ihop folk förutom att det liksom är underhållning också. Men har ni någon statistik på hur det har gått? Ja, vi har faktiskt det. Ungefär 25% av alla bönder som var med i Bonde söker fru får ihop det, kan man säga. Vi har ju också 17 bröllop genom åren och 28 bebisar, så det är ett ganska bra facit, tycker jag. Ja, är det mycket sex i programmet? Ja, alltså jag vet inte om vi ska gå in på detaljer här, men vi filmar ju inte så mycket nattetid ute i ladorna. Men det är klart att när kärlek och sex, det hör väl ihop ändå på något vis. Mm. Ja. Det har du rätt i. Ja, men alltså, vad är det som gör att det här programmet går rakt in i hjärtat på folk? Ja, nej, men det är ju ett program som visar människor som verkligen vågar öppna upp och prata om sin innersta längtan och sina drömmar. Och det är rätt härligt att se, för att de flesta som är med i Bonde söker fru söker ju inte tv-äventyret, de söker kärleken. Och de är med trots att det finns kameror och att det görs ett tv-program. Så det blir ju på något vis väldigt innerligt och äkta på ett sätt som är härligt att se. Det är otroligt befriande och man har ingen aning om hur det ska sluta. Och just när man då samlar alla bönder som vi gjorde på Sundbyholms slott, i kvällens program då får vi se några av de bönderna som har hittat kärleken och varit med genom säsongerna. Och när alla möts på det här stället, det är sån nostalgi. Ja, det låter underbart, Linda. Ja. Lycka till, och det här sker alltså klockan 8 ikväll på TV4. Tack så mycket. Han med rumpan med. Ja, han med rumpan är med, absolut. Ja, bra. Då vet vi det. Tack så mycket. Tack, Linda. Jag missar inte det. Tack.